Hej allesammans och välkomna till en ny vlogg i mitt som vanligt stökiga kök. Idag så ska vi vlogga. Jag ska testa en ny tesort. Det här är peach mango. Jag har druckit en vaniljkaramell som satan, men nu ska jag öppna den här. Mm, luktar jättegott. Jag öppnade den. Jag köpte den i en vlogg nyligen tror jag. Hur som helst, idag ska vi vlogga de kommande dagarna. Jag vet ännu inte riktigt hur många. 4, 5. Jag vet inte, kanske fler, vi får se. Dagarna så ska vi tillsammans hänga. Jag kommer behöva jobba lite vanligt också för att ni ska få lite vanlig content. Men vi ska helt enkelt, det här är en sån här färskkonung eller vad man ska säga. Så jag måste bara röra runt den lite kristalliserad. Så idag så måste jag ett städa. Åh, det är det enda jag gör i vloggarna. Men det är också, det är det jag gör med mitt liv. Jag städar. Och sen jobbar jag och stökar ner. Nu ska jag sätta mig med min kopp te och sätta mig och svara på mejl i soffan. Klockan är ändå ganska mycket, den är runt 9 ungefär. Och vi har legat i sängen och scrollat och pratat skit, jag och Harley. Okej, han har sovit på mitt knä, förstår du vad jag menar? Hur som helst så ska vi fortsätta den här dagen nu framåt. Jag ska gå ner och filma en grej först, som jag måste filma. Och sen så ska vi ta tag i det här livet. Det är inte så stökigt, det är mest köket. Och så är det lite grejer här nere, till exempel har jag filmat, så det ligger underkläder, för jag gjorde ett samarbete, så det ligger underkläder och sånt över hela bordet. Sånt ska plockas bort, men nu så ska jag sätta mig och dricka mig upp det. Okej, den 18 november så köpte vi en espressomaskin, för våran kaffemaskin har gått sönder. Jag dricker inte längre kaffe och jag dricker egentligen lite koffein, lite te går bra på morgnarna. Och Fredrik är borta mycket, så vi bestämde oss för att en Nespresso-maskin. Jag beställde kapslar för 1700 kronor. En jävla massa kapslar alltså. Den 19 november. Idag är det den 28 november. Och kapseljävlarna har inte kommit. Och allt Nespresso säger är: de är på väg. Vadå på väg? De är inte på väg. Och nu är jag sjukt irriterad över det. Nu har jag suttit här lite stund i alla fall och svarat på mejl och skit. Det var därför jag blev irriterad, för att jag hade fått ett mejl till av en espresso och bara: de är på väg. Nej, de är inte på väg. Det var 10 dagar, de är åt helvete. Om 17 minuter så ska jag gå ner och ha ett möte där nere. Så jag måste också gå och klä på mig. Jag kan inte sitta här mötet med pyjamas på mig. Eller kan och kan. Och som ni ser på lilla råttan så vill han helst att vi ska gå och sova igen. Ja. Jag har inte tagit någon promenad än, det ska vi göra om en liten stund. Jag tror att jag går ner och har mitt möte. Försöker filma det jag måste filma. Och sen fortsätter vi dagen. Nu springer jag ner till källaren, för att nu är jag nästan sen till mitt möte. Här måste jag stänga lite. Så här i slutet utav ett år, då är det väldigt mycket planer inför nästa år. Typ såhär, ni vet att jag jobbar med en del företag på typ årsbasis och typ så. Och det är liksom mycket sådana planer som sker. Så det var ett sånt möte med ett väldigt roligt projekt som jag pratar mer om vid ett annat tillfälle när jag vet att det blir av och så. Nu ska jag sätta mig och locka håret, för jag måste filma den här grejen. Klockan är redan 11, men jag måste filma den här grejen idag nu på morgonen. Så det ska jag göra nu. Sen så fortsätter vi framåt. Alltså det ska bli så kul, jag är taggad på att plocka upp granen alltså. Möte avklarat, möte med min Matilda. Och lockat håret. Nu måste jag gå upp en säng, för jag pratade precis med pappa. Jag måste bara fixa en pappersgrej. Och jag hade så gärna velat filma den här looken, men frågan är om jag kommer att hinna det och kunna det. Vi får se. Men nu ska jag i alla fall gå upp och hjälpa pappa med en sak. Sen skulle han komma bort och hjälpa mig bara att plocka ut skräpet. Som ni som sagt kanske vet. Jag vet inte hur mycket jag har sagt på vilka plattformar. Man vet ju aldrig. Jag har ju då pajat min högra axel. Den är överbelastad. Jag har en inflammation i axeln. Allt suger. Jag vet hur jag går hos läkare. Ni behöver inte oroa er. Men det gör att jag kan inte jobba långa perioder av tider och så. För att jag klarar inte av att få. Just nu ska jag inte få upp armen högre än så här. Efter att jag har lockat håret bara. Så. Ni får se. Precis som alltid så ser mitt hem ut som 7 svåra år. Jag svär alltså. Det brukar inte alltid se ut så här. Men varje gång jag startar en vloggkamera så ser det ut så här hos mig. Jag ligger. The love of my life. Jag har roligare saker att visa i den här vloggen än när jag städar igen. Så jag plockar bara undan här lite i köket. Jag förstår inte hur det kan bli så stökigt jämt.
Men jag gör verkligen inte det. Hur som helst, jag ska plocka undan lite grann innan pappa kommer så jag slipper skämmas. Och ni slipper se det. Och så gör vi roligare saker sen. Ställat klart i köket, nu håller jag bara på att gå runt och hämta lite småskräp i alla rummen och typ så. Ställa tillbaka möbler på rätt ställe. Pappa kom nyss och hjälper mig med hjälper mig med återvinningen. Nu håller jag på här nere bara lite och plockar lurar och vet så som sagt. Jag fattar inte hur jag kan liksom hinna röra bort möbler. Här då är diskussionen sen. Jag tror jag ska ha julgranen här nere i år. Och jag skulle nog vilja ha julgranen i det hörnet tror jag. Men där har jag en möbel så kanske att jag ska hjälpa pappa och hjälpa mig att bära den också om man kan. Om vi kan, om jag kan, jag vet inte. För att här ute ska vi ha en utegran. Alltså i det här typ mittenrummet. Och då vill jag inte, vi har haft granen liksom, jag bara, vad är det jag ska säga? Jo, vi har haft granen här förra året. I det här hörnet och det var jättefint. Men nu då när granen är här på utsidan så tänker jag att jag ska ha den, jag vet inte riktigt. Jag ska diskutera det lite med min fader. Och sen ska vi se. Ser ni vad mycket blommor jag har här inne nu? Ser ni? Ja, blommorna på bordet det fick vi när vi gifte oss. Oh my god, det har typ inte sett det på YouTube ju. För ni som bara följer mig här. För två helger sen, ska snurra ringarna rätt, så gifte sig jag och Fredrik. Vi did the deed så att säga. Så jag och Fredrik är gifta nu för övrigt. Very schmeichigt. Nu är min pappa där borta och bär kartonger. Oh my god, i alla fall. Då fick vi massa blommor så det står buketter överallt. Det är därför jag gör det. De flesta är faktiskt väldigt fina fortfarande. Men jag har så mycket blommor här inne. Överallt och så nu. I'm very excited about it. Här kämpar han på. Harley springer efter oss båda två. Och pappa plockar skräp som aldrig förr. Oh, jag är helt svettig. Okej, pappa gick ut med skräpet. Det blev lite mer. Jag har lite mer skräp här också. Men så här ser just nu källaren ut. Det är inte så mycket ljus här nere. Alla adventskalendrar som är. Men de kommer pappa och hämtar. Han sa att han skulle slänga ut dem på. För vi har ett släp i garaget. Och pappa sa att vi skulle. Han kan komma och göra det typ imorgon eller så. Men. Nu då sa jag hade lite skräp och sånt här som vi började bära upp. Här nere i hörnet. Jag vet att det är mörkt. Så står då julgranen i min bakgrund som den har varit i. Och den ska jag då bära upp sen. Nej, men jag tror i alla fall att jag gör det efter lunch. Det är dags att gå upp och göra sig lite lunch i luring snart. Jag måste göra en plan för uppe också. Jag vill också säga att i det här rummet så står saker som jag har sparat i från kalendrarna. Det är inte så jättemycket. Och det är inte säkert att jag kommer spara allt heller. Jag kommer säkert då och sortera lite mer. Och så står lite kalendrar som jag tänkte. Här har jag tänkt att jag skulle ha en liten live. Du vet att man öppnar små legosätt och typ sånt. Jag vet inte. Och sen så står det fortfarande lite produkter kvar här nere. Ifrån alla kalendrar. Som jag ska göra något med. Men det blir kanske lite pö om pö. Jag får också ge upp den där drömmen om det där jag skulle filma. För att nu insåg jag att jag saknade en grej. Och det var mitt 13th reason så att säga. Jag ska hålla på här hemma nu då. Så då får jag sätta upp håret. För jag är svettig redan. Jag kan inte ha utsläppt hår när jag ska hålla på och fixa. Vad gapar min pappa om där? Jag hör honom borta i andra sidan huset gapandes. Prata i telefon kanske. Snälla. Så, jag ska också passa på att borsta tänderna. För det gjorde jag inte i morse. Jag åt min frukost. En sån här shaky luring typ. Till mötet förut. Åh, vad hör jag? Okej, jag och pappa i luringen diskuterade vart jag skulle ha granen. Och nu har jag gjort en plan. Jag ska ha den nedanför där i matsalen. Men nu ska jag laga lunch. Han har åkt igen. Han har hjälpt mig klart. Jag har hjälpt honom med det han skulle ha hjälpt med. Här står en papperskork. Jag ställer den här så länge bara. Nu kan jag laga lunch. Det blir kanske jobbigt. Jag vet inte hur mycket den här kameran plockar. No. Thank you, jag vet inte hur mycket den här kameran plockar upp diskmaskinen. Men jag har ju börjat med matkass igen, framförallt när Fredrik är borta. För att jag ska lite lättare, du vet, slippa få ett sammanbrott när jag ska laga mat. Oj, jag måste kolla här borta först. Och jag ska bara välja en liten rätt. Den där har jag ätit. Den ser inte så god ut, jag tar den här. Jag tror jag tar den här. Vad är det för färg på den då? Två. Slår aldrig fel, man tar alltid fel. Det slår aldrig fel, man tar alltid fel. Jag ska alltså laga mig en liten krispig barbecue-kyckling. Ja,
kan vi snälla, jag kände att vi brushade över det lite för snabbt. Kan ni förstå att denna gumseplumpsan, hon är gift nu. Jag är en gift kvinna, för er som undrar vad Fredrik är, så är han iväg och jobbar. Och jag är en gift kvinna. Vi hade planerat det ett tag, alltså du vet, jag och Fredrik har varit tillsammans i typ så 550 år, eller typ så 11. Och vi har ju tänkt att vi ska gifta oss vid många tillfällen, pandemin kom och du vet, lite sådana saker. Men nu har vi i alla fall gift oss. Vi gifte oss för ungefär 2 veckor sedan. Och feels pretty good alltså. Gumman känner sig nöjd med sitt val. Och vi gjorde det, var väldigt litet. Rådhuset här i Kalmar, vi hade bara mina 3 föräldrar och Fredrik hade som vittne sin systerdotter Emily. Ingen visste något, vi hade inte berättat för någon. Alla fick veta nästan på Instagram tillsammans med er. Alltså alla våra vänner, alla våra bekanta, skolkamrater, Fredriks kollegor. Nej, Fredrik hade nog skvallrat för sina kollegor. De är så himla nära på båten liksom, besättningen. Så det hade han nog skvallrat, det tror jag. Ja. Så I'm a married lady now. Jag kan klippa in en bild eller två här för er som inte har sett dem på Instagram. Because I'm married. Så är det med det. Nu lagar jag mat så jag kan äta någon gång. Det kom ett paket medan jag stod och lagade lunch. Jag har ingen aning om vad det är. Det står att det är från Nordic Beauty Import. De har jättemycket olika märken. Så det kan verkligen vara precis vad som helst i den här. Okej, det verkar vara ett bud från deras egna märke. De har ju ett eget märke som heter Novi. Och jag har testat deras produkter förut. De är jättetrevliga. De är jättefina också. Jag har ett litet ljus. En liten kexiluring. Ja, den här kan jag nog inte äta. Det ser ut som att det är kanel i. Jag är allergisk mot det för er som inte vet. Spännande, det var en låda till. Johanna som jobbar då på Nobi, hon skickade också med lite smink från ett sminkmärke som heter Moira. Jättekul, jag tror att det är ett K-beauty-märke. Och ett tillverkare som Rom & D. Spännande, jag vill titta på det mer lite senare. Jätteroligt verkligen, jag älskar att få smink i bud. Så jag kan göra a lot of content. Nu måste jag bry mig om maten. Voila! Perfekt. Jag gjorde om lite. 1. Jag gillar inte frukt i sallader. Så jag skar upp äpplet som man skulle ha i den här kålsalladen typ. To snack on. Och alla som brukar säga. Alltså vi har haft HelloFresh i jättemånga år från och till. Och jag har också jobbat med HelloFresh. Det här är ingenting samarbete. Jag har inget planerat med dem eller jobbat med dem på jättelänge. Men. Många brukar säga. Jag har så små portioner på HelloFresh. Vi har 2-personerskassen. 2-personerskassen 4 dagar i veckan. Och det här är en jättestor portion. Jag tror inte ens att jag kommer äta allt det här. Och det är alltid jättegott. Jag gör det för jättemycket. Så är det med det. Nu ska jag sätta mig äta. I lugn och ro. Jag tvättar också tydligen idag. För det är ju ingen som tvättar åt mig automatiskt. Jag behöver lite rena sängkläder. Så det är vad jag tvättar. Okej, i det här rummet, skratta nu inte åt mig. Men det här är bara vad livet är. Det här är vårt jul. Vänta, där är Fredrik. Den här studentskylt. Sen har vi några pärlor sen ner. Kolla vårt julskåp. Herre jävlar vilken kaos. Alltså jag orkar inte. Jag ska ta fram alla julkulor här inne sen. Men jag ska bära upp julgranen först. Puttar den bara åt sidan. Jag älskar, alltså sen de här blir så stora. Alltså blir det 30 nu.
så har jag köpt såna här så man kan snurra på dem eller man kan bara rulla bort dem. Så jag rullar bort min lilla blomma. Trött. Nu ska jag flytta runt lite här också, ska vi se. Jag måste gå ner och kolla om jag hittar en sån här julgransmatta. De här brukar jag ha. Åh, vad bra. De här brukar jag ha vitgranen. Här har jag den. Vad fan är alltså man ska snurra ihop dem här. Alltså man ska så att elslingen sitter ihop. Nu ska jag bara hitta elslingshelvetet på den nedre delen. Och så snurrar man då, man sätter i en liten slingeluring och skruvar på så att man kan dela på granen när den inte är uppe liksom. Bro! Very nice! Da, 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 da. We wish you a merry Christmas. Okej, det är lite tidigt egentligen för min smak. Men ser ni någonting? Vad är problemet här? Det är inga lampor på toppen. Den är inte iskruvad den här till. Vänta. We wish you a merry Christmas. We wish you a merry Christmas. Ja, den var inte i alls. Gör det här. Ha! Vem behöver män? Inte jag. Wow! Okej, vi köpte den här granen. Det här blir tredje julen, eller kanske fjärde. Jag försöker komma på nu var vi köpte den. Det kan jag inte komma på. Jag ska fråga Fredrik vad vi har köpt den. Jag kan följa in det här. Men det är i alla fall en premiumgran. Jag tror att det är Bauhaus kanske. Och den är jättefin när man väl har pyntat den och så. Jag hade kunnat ha en mycket större här. Det kanske får bli ett senare projekt för ett senare år. Jag hade kunnat ha en stor, stor här. Var i helvete ska jag nu stoppa min favoritblomma, papegojan? Jag har snurrat runt lite här. Här inne är det liksom fullt. Och jag skulle kunna stoppa den i poolhuset så länge. Men jag är lite rädd för det där. För att ungarna kan vara lite crazy. Mina syskonbarn och kompisars barn och så. Och jag har två stora blommor här inne vid poolen. Som jag har köpt. Och de ska inte riktigt stå sådär heller. Men jag vet inte riktigt. Jag hade tänkt att ha en blomma här vid det här fönstret. Men där har vi ställt alla typ leksaker och så. I'm not sure. Jag plötsligt har jag hållit på med blommorna i 40 minuter typ. För att jag kan inte bestämma hur de ska stå. Men jag skiter i det just nu. Det får vara kommande projekt här. Det här är då mitt poolrum för er som inte har sett det. Poolen har ju varit trasig egentligen hela det här året. Men den funkar inte nu. Och nu ligger skyddet på om ni undrar vad det här är då. Det är för att behålla värmen i poolet. Och det här är 32 grader varmt just nu i poolen. Vi har en liten sängbädd här nu, en sån här liten luring och lite blommor. Jag tänker att det finns stor chans att jag har tid att pilla lite med sånt här nu när jag ska vlogga några dagar. Men stora projekt först. Och jag har typ ett stort projekt varje dag som jag har planerat för. Så vi får helt enkelt se. Jag skulle bara ställa in plastmuggarna där i poolskåpet, för man får inte ha glas vid poolen, det är mycket dåligt. Och här har jag en dryckeskyl, jag vet inte om ni ser den. Jag ska ta med en liten dryck, en liten, jag tror att jag ska ta med en liten trocadero geléhallon. Vi köpte de här, de var 50% på affären, så jag köpte ett flak sån här. Dricka lite under tiden som jag plockar. Sen ska jag nu ska jag i alla fall gå ner och hämta julkulor. Alltså det är ju ganska kort tid som allt julpynt är framme. Så jag tänker att jag ska dra fram det mesta. Och vi är inga jättepyntare men absolut pyntare liksom. Så jag tänkte att vi skulle. Jag kan ställa ut lite här som jag ändå vet att jag ska ha. Sätter er här borta. Och sen går vi upp och pyntar granen. Okej, jag har plockat fram julkulor och lite sånt där som jag vet att jag ska plocka fram. Jag fokuserar idag på julgranen. Jag tycker att det är lite tidigt att sätta fram stakarna. Fast det är klart, det är första advent i helgen. Jag sätter nog fram lite mer. Jag kör julgranen idag. Och så kanske jag gör en liten allmän plan. Sätter upp någon lite mer så. Men vi fokuserar på julgranen. Det kommer nog ta några timmar. Men det här är julkulor typ. Jag har nog kanske lite mer. I stort sett alla de här vi ska se har jag köpt på loppis. Jag har
du vet, du ser här, det är loppis alltihop. Jag har köpt någon ny. Jag kan inte ens svara vilken det är. Och det var typ första året när vi julpysslade. Jag kan tänka mig att den vloggen finns kvar på tuben liksom. Men jag har en del julkulor. Jag tror att jag ska ha grönt och rött och guld i år, tror jag. Ska vara lite wild and crazy. Jag brukar alltid köra grönt och guld, för jag tycker det är så fint. Jag tror vi ska slänga lite rött i det i år. Man kan ju tycka, för det första så är jag helt jävla svettig av att hänga upp lite jävla kulor. Man borde börja träna, men man tycker att jag borde vara så kreativ och få saker vacker och vara duktig på inredning och sånt, för att jag jobbar med ett så kreativt yrke. Men alltså, jag har ingen, vad ska man säga, jag har för det första ingen stil. Jag bara köper sånt som jag tycker är fint och bara åh, du vet, man går in på loppisen och bara åh, den här är fin, du vet. Sen får den bara passa någonstans. Tyvärr är det lite samma sak här. Än så länge så ser det kaos ut, men det ska nog lösa sig. Jag fortsätter att plocka på kulor. Okej, jag har ingenting på toppen än, för jag vet inte riktigt vad vi har. Jag kommer inte ihåg vad vi har haft tidigare år. Något säger mig att den gick sönder förra året, men jag vet inte säkert. Och är den den liksom mest influensiga gussigranen? Nej, men den är väldigt jag och jag tycker att den blev väldigt fin. Jag fixar säkert till den lite mer, typ så jag ska se om jag hittar. Alltså, jag är ju på mission då och börjar bygga en roligare och roligare gran. Förra året fick jag champagneglaset. Jag fick också en bubbelflaska av min mor. Det finns lite andra. Grisarna är mina personliga favoriter då. Och det kommer ju många utav att vara så här, men gud vad tacky, but I really like it. Så kommer lilla julgranen se ut hemma hos oss i år. Jag tillåter ingen mobbning, men det kan väl säga om ni tyckte att den var fin eller ful i alla fall. Så mycket kan det väl vara. Jag gillar verkligen, jag skulle vilja ha några fler. Jag har några såna här lite små kulor längst upp. Jag skulle vilja ha några fler såna. Men det kommer kanske fram när jag gräver fram alla julgrejerna. Men nu är det jul i familjen Gräs hem. Jag ska fortsätta julpynta kanske imorgon, men jag har ju pumpor framme. Och egentligen är det lite tid att plocka ner dem, men jag plockar bort dem. Åh, den här har fan ruttnat. Ew. Jag brukar kunna ha dem här i flera år för att de är så jävla besprutade med skit. Men här ska jag slänga ut min trädgård. Wait a second. Jag kan ha jävla pippifågel äta upp. Ew. Nej, men jag plockar bort den. Och sen så ska jag också, det ska jag göra imorgon. Jag ska hitta en ny duk hit. Alltså, jag har köpt massa dukar på loppis. Och så har jag varit såhär, ja, den här gillar jag, den får jag använda någon gång när jag tycker om den. Åh, det är så mysigt med julgranen. Den får jag använda någon gång när jag, vad ska jag göra av papegojjäveln som står här? Ja, i alla fall. Och jag bara, ja, den köper jag och så kan jag ha den en gång. Och så här ser mitt dukskåp ut. Kaos, jag undrar om jag har, ska jag se. Jag undrar om jag har någonting som passar. Här är en väldigt julig duk. Om jag bara skulle ha en vit. Vad ska man säga. Den här är ju väldigt fin. Här ska jag ha jul sen. Jag visar en annan gång. Skulle vilja ha liksom något mellan. Som inte är, ni vet, tomte. Men inte heller. Ja, ni fattar vad jag menar. Fan, behöver jag förklara mig för er. Ni förstår ju alltid mig. Och den här är ju fin. Den här köpte min mamma till mig på loppis förra året. Ser ni. Någon som lite, men det är mer en hel duk. Jag vill ha en liten löpare. Jag har ju grönt här inne och älskar grönt, så jag tänker att jag ska fortsätta ha grönt. Jag köpte den här magiska loppisfyndet på loppis sist, eller gången innan dess jag var. Den ska jag ställa mig på bordet. Okej, jag ska sätta upp en sån här jävla, ni vet, låtsas spik på dörren, så jag kan hänga upp den här på pooldörren. Det är, jag fick den här av min mormor förra året. Och jag ska bara, jag glömde bort hur man gör nu bara för det. Ja, vadå justering? I don't care. Sätter jag dit dig? Det finns ingenting som väcker mig så mycket som fucking instruktioner alltså. Vem fan bryr sig? Bara gör det.
Ja, dra upp den. Blått inåt. Blått inåt. Är blått inåt? Blått inåt. Okej, bra. Bra. Blått på insidan. Det här blir färgbiten. Det kommer ju inte bli bra om det inte är i mitten. Den bryr sig. Oj då. Det är så många som kommer bli så arga för att gumman måttar så här. Men jag orkar inte med. Den här fäster inte ens här. Ja, det är ju för att jag inte har tagit bort klistret i det jävla puckon. Det här är en sån här typ av task. Som är typiskt vanligt när man har mina diagnoser. Du vet, jag ballar. Alltså på en nivå. Funkar inte på en sekund, då är det färdigt. Så skiter det nu. Bara för now. Jag gör det sen. Okej, nu är ju blommorna lite hipp och dipp och jag ska hitta någon bra plats för alla. Men alltså snälla, hur mysigt blir det här rummet då? Nej, men jag orkar liksom inte. Det är det gulligaste jag sett i hela mitt liv. Åh, wow, ni förstår ju varför det här är mitt favoritrum i hela det här huset. Kolla ljuskronan som jag ärvt ifrån min mormor. Och det är min mormors mormor som har haft den från början, tror jag. Otroligt gammal i alla fall. Åh, det är så fint! Slog mig också nu, är det här en judisk, säger man, menorah? Är det då, om det är det, är det inte så fint, är det inte, jag som inte är judisk, är det inte så fint att ha det här då? Alltså jag köpte den ju out of pure, wow, it's nice. Men, jag har några judiska vänner som jag inte vill vara så här, bara, åh. Why do you have a menorah here? Jag måste googla. Jag har aldrig sett någon av mina judiska vänner eller typ jag har varit hemma hos deras föräldrar och så. Och som har haft en typ en färgad, alltså typ en grön eller så. Det är ju bara en ljusstake för mig. Men det kanske är något mer för någon annan. Det ser ut som att det skulle kunna vara en menorah. Kan någon bara berätta för mig lite fort? Är det inte respektfullt att ha den framme i så fall. Om det inte är det så plockar jag bort den. Det bara slog mig nu. Jag hade inte haft en tanke på det förrän jag nu satt upp den. Okej, här är alla buketter som jag och Fredrik fick nu när vi gifte oss. Och de är så fina och en del är lite finare än andra. Typ de här är ju fortfarande jättefärska så. Men jag ska fixa i ordning dem nu och typ rensa ut det som har ruttnat lite. För till exempel här ser ni att de inte är så fina. Alltså vi har ju haft dem i typ närmare 2 veckor. Så de är ju fortfarande super fina. Men jag ska skära om dem lite och så i alla fall. Och plocka ihop kanske några 2 eller 3 buketter av de här 7 eller 8 vad det är. De är så fina, jag har älskat att ha så här mycket blommor hemma. Titta inte på skräpet. Men jag satte ihop så att det blev 3 stycken buketter. Så de ska jag sätta någonstans. Alltså jag svär. Det enda man gör som vuxen är. Planera vad man ska laga för mat. Laga mat. Städa undan efter said fucking mat. Och sen börjar det om igen. Nu är det redan dags för middag. Som ni ser är det mörkt ute. Här nere är det färdigt för idag. Oh, I'm very excited about it. Alltså jag trodde typ inte att jag skulle älska att jorda den uppe så mycket. Men I fucking love it. Det är sån mys. Mysig. Jag gjorde i ordning en liten brasa här precis nu. Jag trodde att jag filmade det, men det gjorde jag tydligen inte. Harley ligger på sin värmefilt som alla tider på dygnet som inte han ligger i sängen. Alla tider på dygnet som ni kommer se honom i den här vloggen är jag försöker tvinga honom på en promenad och sen ligger han på sin värmefilt. Jag plockade också i och ur diskmaskinen då, så att det är jag har bara flyttat runt soporna så nu står de här på bänken istället. Som man gör. Och jag tänkte att jag skulle fortsätta städa, men jag orkar inte städa med den här liven, så jag städar nog lite när liven är när vloggen är över. Nu ska jag ner och hänga tvätten som jag gjorde i ordning förut. Så inte glömmer det. Det är ju också en standard annars. För ett tag sedan också så fick jag ny, eller jag har inte ägt en skärbräda vill jag säga, men en strykbräda. Så den ska jag plocka upp, men jag får göra det imorgon. Klockan blir mer än jag trodde. Här är mina ruttna plantor också som skulle ha planterat i våras. Så det var det, de ska också bära ner. Sen har jag fått en ny torkställning. Den skulle jag egentligen behöva plocka upp idag. Men jag hann inte tvätta så mycket som jag tänkt. Utan bara sängkläderna och lite städgrejer och så. Så det får bli helt enkelt vad det är. Alltså ni vill inte se hur mycket tvätt det är inne.
Alltså jag skäms oftast inte. Du vet, livet är stökigt, köket är stökigt. Det är liksom vad det är, det är sånt som är per person. Men är det någonting som jag önskar att jag var duktigare på, så är det tvätt, vill ni se. Hänger då lite rent tvätt, allt som ligger här uppe på hyllan är rent. Och här då. Vad i helvete. Det vill jag gå och visa, jag skäms. För att ska det vara så jävla svårt. Och sen så gnäller jag alltid över att jag inte har några rena kläder. Men det är vad det är. Nu ska jag hänga upp de här städgrejerna. Så att vi kan städa. Torka golven och kört. Halleluja. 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 Ja, ni fattar. Nu är jag fan. Åh nej. Äppelpennen. Nu har vi fan varit igång. Och med vi så menar jag. För har jag inte gjort ett jävla dritt. Sedan tidernas begynnelse i morse. Så nu ska jag sätta mig på min lilla tablet. Och göra mindre viktiga saker en liten stund. Faktiskt, jag tror inte jag ska göra så jättemycket mer idag, men förutom att äta om en stund då. Men nu ska jag spela Hey Day. Ni som vet, ni vet. Bra. Amazader. Gumsetrumsan lär sig aldrig. Jag skulle inte ha suttit här, jag har suttit här typ en timme nu. Och nu är jag skittrött. Okej, jag vill också säga det. Jag vet att jag har matlåda i köket efter lunchen, men jag tänker att jag nu ska beställa mat ändå. För att jag är sugen på någonting annat. Och orkar inte. Eller jag vill inte ha kycklingen idag, jag äter inte lunch imorgon tror jag. Eller middag imorgon. Och jag tänkte att jag skulle gå ner och klockan är ungefär 5:30. Och jag tänkte att jag skulle gå ner och filma lite. Och då behöver jag den här kameran. Ja, hur som helst så ska jag beställa lite mat. Och sen ska jag gå och göra mig i ordning. Och sen så tror jag att jag ska ta kvällen och filma. Jag har lite saker som sagt, framförallt det som jag skulle filma i morse. Som jag behöver filma. Det är någonting roligt så, men ja, jag vill inte säga vad det är ifall att det inte blir av. För då blir ni ledsna. Men hur som helst så vill jag göra det. Det är ju, blir ju så här lite med vloggarna, om jag ska göra många vloggar i många dagar i rad. Att jag måste också hitta lite tid att göra mitt vanliga jobb. Så är det. Sen måste så ha Matilda. Alltså för er som inte känner Matilda. Matilda är ju min manager och goda vän också. Hon är heltidsanställd av mig. Vi jobbar ihop varje dag. Hon jobbar bara med mig. Och hon hade sagt några saker som jag var tvungen att göra idag när jag går och lägger mig. Så jag tror jag ska gå ner och göra det. Jag beställer någon mat och sen så går jag ner och gör i ordning de där jobbgrejerna. Helt enkelt. Åh, jag är helt blöt i håret för att jag har svettat så mycket. Utmärkt, men vet ni vad, jag tror att vi säger så för idag. Tack så mycket för att ni tittade på dagens vlogg. Jag hoppas att ni är redo på att vlogga några dagar här. Jag kommer vlogga i alla fall över helgen. Så vi har en 3, 4, 5, 6, 7, jag vet inte, vloggar att se fram emot. Hoppas att ni har gillat dagens lilla vlogg. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Och om du inte prenumererar än, gör det för bövelen. Tack för idag, så ses vi igen imorgon.